I den här videon så kommer vi berätta om hur det var att plugga på Seychellerna. När vi kom till Seychellerna så visste inte vi riktigt var vi skulle bo eller gå i skolan. För det finns 2 stora öar, eller vad man kallar stort. En som heter Mahe, och det är liksom så här huvudön skulle man kunna säga. Eller ja, det är huvudön. Och där ligger deras huvudstad Victoria. Och sen Praslin som är den andra ön. Och där så finns det 2 olika skolor. Båda internationella då, men en ligger på Mahe och en ligger på Praslin. Så jag hade kommit in på båda, men du hade inte gjort det. Nej, jag hade bara kommit in på den på Praslin och inte den på Mahe. Så vi åkte till Praslin. Och där gick vi och kollade på skolan där och pratade med rektorn. Och som var jättetrevlig. Ja, han var verkligen jättetrevlig, och där hade ju båda kommit in. Så ja, vi kollade runt och även på ön för att titta om det fanns något boende, för annars kan vi inte gå där. Rektorn var verkligen jättesnäll. Han visade oss runt i skolan, och vi var ju också där typ så här en och en halv månad innan skolan började ungefär. Och det gör ju att det var sommarlov, precis som det var i Sverige när vi åkte. Så skolan hade inte börjat än, så vi fick, det var därför också vi kunde få lite rundtur i skolan också. Vi kunde prata lite mer med rektorn och sånt. Och det är ganska bra att vara lite tidigare på sådana här ställen ibland. Ja, så man kan liksom bli så här, vad heter det? Vänja sig. Exakt, vänja sig. Med hur stället är, men även om man har några frågor kring skolan så kunde vi bara fråga rektorn och så. Ja, vänja sig med liksom så här, allt det här, för det är ganska mycket att bara liksom så här, att liksom så här komma till ett nytt land, och så ska man börja i skolan där, hitta ett boende och allt sånt där. Det blir ganska mycket, och då kan det vara ganska skönt att man liksom får landa lite i det innan skolan hade börjat. Och även landa i skolan. Ja. Vi hade ju liksom inför skolan. Jag var ju inte så... Man var ju spänd och så för att veta hur skolan var och så. Men jag var liksom... Cool. Jag tänkte inte så mycket om på liksom de här jobbiga sakerna om... språket, om man inte fattar eller liksom så, men jag var lite mer nervös hur det skulle vara, och det kan ju också vara för att jag är ju faktiskt 2 år yngre än Frida, så det gör ju att jag är inte lika duktig på engelska som dig, det är ju bara så liksom, jag är ju faktiskt 2 år yngre än Frida, men det var ändå så här, jag tänkte ganska mycket på så här, vad jobbigt det här med att skaffa nya kompisar också. Ja, men lite så här, för jag har bara gått i en skola hela mitt liv. Medan Frida, hon har faktiskt bytt skola en gång. Ja. Så jag har aldrig bytt skola. Bara en sån sak var ganska nytt för mig, att byta skola. Och sen skulle det vara ett nytt land som vi aldrig hade varit i, för att vi hade aldrig varit i Seychellerna liksom. Det var ju bara spännande det. Och sen att du inte kommer bli helt förstådd exakt vad du säger. Du kommer inte kunna säga allt allt man vill säga, och kanske inte liksom på så här, som när vi pratade så här, det var inte så himla så här korrekt engelska, om man säger så liksom. Vi pratade inte flytande eller någonting. Nej, och man kan heller inte säga skolsaker som till exempel kemi hade vi ju på engelska, så det var ju liksom fotosyntesen hade ju du på engelska, och bara det liksom är svårt. Och såna där saker blir också så här irriterande nästan, för att så här, jag har pluggat fotosyntesen så här 2 år tidigare, och och så kom man där och bara så här, nej, jag kan inte de engelska orden, och det var typ deras första år de började plugga det, så man blev lite så här, jag kan det här men jag kan inte förklara det liksom så här, så det blev ju lite irriterande så, för att språket stoppade oss
mycket, ja. Men vi lärde oss ju väldigt mycket mer engelska och ja. Under tiden vi var där. Vi var där kanske... Vi var där i 6 veckor. Ja, runt 2 månader. Ungefär. Men det var ju också så här, andra saker som vi inte är vana med. Liksom så här, man har skoluniform till exempel. Ja, det var jättespännande. Det var konstigt också. Men så här, de har inte skolmatsal. Man får liksom inte maten där. Nej. Man behöver ta med sig. Det var också konstigt. Man behövde göra ordning dagen innan. Och... Ja, det var inte... De hade som en kafeteria. Den var väldigt liten. Men den var väldigt, väldigt liten. Men det var ändå lite kafeteria där liksom så här... man kunde köpa någon så här pommes, chicken nuggets, någon chips. Äcklig glass. Ja, det fanns så här isglass där. Nej, det var inte så god. Lite sån sak. Och sånt var bara en sån sak ovant att man typ får köpa chips i skolan. Fast där små saker gör ju att det blir mycket nytt. Ja. Allting. Liksom, det var ju mycket mindre skola också. Så det gjorde ju... Det var ungefär 250 elever där. Och vi är ju vana med en ganska stor skola hemma. För på vår skola hemma så är det ungefär 1000 elever. 900 000 elever och sånt där. Det var 100 000 elever. 1000. Så det var ganska liten skola tyckte jag också. Ja. Och ganska små klasser. Men det var väldigt skönt tyckte jag i alla fall. Ja, det var jätteskönt. Det var en klass i varje årskurs med ungefär 20 elever var det, va? Ja, 20 elever i varje klass ungefär. Det tyckte jag var, det var så här, perfekt storlek också på klass. Så här, jag gick i year 10 fast jag egentligen ska gå i 8:an. Och jag gick i year 8 fast jag går i 6:an och det är ju deras. Eftersom att nivåsystemet är ju annorlunda. Man börjar typ när man är, vad blir det? Typ 3-4 någonstans där tror jag. Ja, de hade dagis där. Så det var ju som så här, man började några år tidigare i skolan fast de räknade som skola. Fast det var ju dagis liksom, men det räknades in i skolan. Så det fanns som, det var junior, primary och secondary. Och sen var det 3 år där det var som, eller 2. 3-2 år, vi vet jag var inte så insatt i det. Där man gick som typ gymnasiet eller förberedelse för high school eller det var något sånt där. Och de där gjorde ju också att skoluniformerna såg annorlunda ut. Och vi gick ju i secondary då. Som är blandning mellan mellanstadiet och högstadiet. Typ. Secondary började om man skulle säga det i svenska skolår så börjar man i 4:an och slutar i typ så här första året på gymnasiet typ om man skulle säga det så liksom i secondary. Det var liksom det. För det var också konstigt. Ja, men som sagt så här, skoluniformerna såg ju annorlunda ut vilka man gick i. Vi gick ju i secondary så då hade vi en vit blus med en blå kjol. Alla hade någon blå kjol eller blå shorts eller något sånt där. Om man gick i primary hade man en blå och ifall man gick i junior hade man en grön. Så det var lite olika. Så där blev man också lite uppdelad på det. Men vi hade inte så här jättestora skoluniformer och liksom så här. Det var ändå ganska så här fritt för man kan ju se andra skolor där det är liksom så här kavaj och allting. Men vi hade bara en blus och en kjol eller shorts. Så det var inte så mycket. De delar ju också in så här, vad kan man kalla typ i hus kallar de det. Så här, i 3 olika hus. Jag kommer inte ihåg vad de heter nu då, men vi gick i Frigate, så kan vi säga. Frida gick i Frigate. Och de husen var liksom bara för sport. Ja, som på idrotten. När man, sportsammanhang och sen vad vi uppfattade, vi var inte där så länge så vi tog inte del av alla sådana saker. Men det var typ så här skoltävlingar, liksom. Det fanns mattetävlingar och sånt där som händer under året. Och då är de här hemmen, alltså man skulle kunna säga det som så här i Harry Potter. Ni vet när de delas in i de här elevhemmen. Fast man bor ju inte där så det är inte helt som Harry Potter. Men lite så. Man blir liksom indelad i ett hus som de kallar det, eller ett hem eller något sånt där. Så det var 3 hem. Frigate,
Aldabra och nu minns faktiskt inte riktigt jag den sista. Nej. Men i alla fall, man fick idrottströjor också. Och de var ju olika färger. Så det var en som var blå, en som var grön och en som var gul. Så då kom man liksom... Ja, men det var ju verkligen kul för att så här, grejen är vad som gör att man också vill hålla på med det här, eller så här, barnen blir motiverade, är att man samlar ju poäng, skulle man väl kunna säga. Som i Harry Potter också. Så det är huset som har mest poäng vinner. Ja, i slutet av året, så man kan samla poäng i läxor. Läxor. Jag vet, jag samlade in 3 poäng till bara på en läxa jag gjorde. Lite så. Nej, men lite så här olika saker. Och ja, sista dagen vi var där så hade vi en stor volleybollmatch mellan alla lagen, eller husen eller vad man nu kallar det. Ja. Så då var det så här, typ year 10 och year 9 möter varandra i de här olika. Och sen i slutet så var det lärarna mot min klass. Och ja, lärarna fuskade. Ja, lärarna fuskade hårt. Så de vann tyvärr. Eftersom det var våran sista dag så där på volleybollmatchen då, det var liksom i slutet av dagen, så fick vi ett avtack båda två från våra lärare. Ja, de var väldigt snälla där. Det var ju ganska tufft men även roligt att gå på skolan. Därför vi hade ju 2 skolor. Sofia Distans som går nu på vår distansskola. Men även den här skolan på Seychellerna. DJ. Exakt. Så liksom när vi kom hem så fick vi sätta oss och göra från Sofia Distans. Vi hade ju läxor och sånt också. Men vi hade inte alla ämnen på skolan på Seychellerna. Nej. Så vi fick ju liksom... Vi hade till exempel inte franska. Det de har, eftersom att på Seychellerna så pratar de engelska, kreol som är deras, vad ska jag säga, huvudspråk eller modersmåls... Ja, det språket de pratar på Seychellerna. Ja, och franska. Men vi pluggar inte franska i svenska skolan. Så vi hoppade över den lektionen. Och typ så här historia. För det behöver vi liksom inte veta deras. Men det var liksom de 2 lektionerna. Och bild hoppade vi också över. Eftersom att de lektionerna så satt vi antingen i skolan eller hemma. Det beror på när lektionerna var på dagen. Och pluggade Sofia Distans. Så jag fick sätta mig i biblioteket. Bland annat. Ja, men oftast hade vi ju de lektionerna som tur var på liksom morgonen eller liksom i slutet av dagen. Så då kunde man gå hem tidigare eller komma dit senare. Ja, vi hade en lektion var där vi fick stanna i skolan och plugga. Så vi satt antingen på skolgården eller i biblioteket. Det var lite roligt, faktiskt. Men det var ju riktigt roligt. Man träffade ju massa nya kompisar. Ja, verkligen. Det var ju mest folk från lokalbefolkningen. Ja, från Seychellerna, de som bor där. Ja, det var typ så. Och så var det några så här, runt om i världen liksom. Och så här Frankrike och så här. Men det var mest ju folk från Seychellerna. Så vi trodde att vi skulle möta lite mer folk från lite mer runt om i världen. Så vi blev ju ganska så här, vad ska man säga? Alltså så här, folk fattar ju förvånade om man skulle säga. Att det var så många. Ja, vi blev lite chockade där. För vi trodde ju att det skulle vara lite mer utifrån världen om man säger så. Men det var jätteroligt och vi träffade så himla mycket snälla personer. Och alla var verkligen jättesnälla där och verkligen tog hand om oss när vi var där. Och hjälpte oss runt och de förstod att vi inte riktigt förstod allting. Och jag hängde med 2 personer som hette Aria och Anjali. Och de var verkligen jättesnälla och hjälpte mig runt och till lektionerna. Och på lektionerna hjälpte de mig när jag inte fattade. De var verkligen
jättesnälla. Ja, och man ser ju att lärarna också vet hur de ska ta hand om liksom barn som kommer så här nya eller inte liksom kan språket så bra. För de var ju väldigt snälla och liksom, om du behövde hjälp så hjälpte de verkligen. De förklarade extra noga för dig och liksom, så att du verkligen förstod. Och de var ju jättesnälla. Ja, jo men verkligen väldigt, väldigt snälla. Och det var så här, de var intresserade av Sverige och sånt där, så vi har ju... Snö. Ja, kallt. Snö, det tyckte de var jätteintressant. Jag har visat bilder från när det var så här helt vitt ute, och det tyckte ju verkligen de var så här jättekul. Och de blev ju jätteledsna när vi åkte, och det blir man ju så här, det är man ju glad över ändå. Det var allt om hur det var att gå på skolan i Seychellerna, och nästa video om Seychellerna så tänker vi berätta lite om vad vi gjorde på fritiden och vad vi gjorde innan och efter skolan där. Ja. Kör gärna. Du gjorde det samtidigt.